Okej, nu ska jag kolla här inne. Kommer det? Det kanske är något LSS på en del av det. Nu ska jag kolla den här hissen. Kör uppåt. 2014, nej det vet jag som Sweden också har filmat. Nu ska vi ta den. Andra Volvo. Jag är ju fort där var. Kör nedåt. Det är våningsvis det där, men den plingar inte. Den går inte, utan den är våningsvis det där. Va? Pratar lite grann. Så. Nu är jag klar med den. Sitter den här konstiga Östra Parkgatan 4 nu? Gjorde du inte det? Nej. Men öppnade så. Bad faith. Jag åkte den i sen så. Det är ett sitt fel.